ansikte är vi samlade till vigselgudstjänst mellan er två. Timmy Bergqvist och Alice Lilja. Med ert vackra stora brudfölje. Alla är så fina denna dag. Kristi tjänar så säger jag, ni är nu man och hustru. Må Gud vara med er nu och alltid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Nu får ni gärna ge varandra den efterlängtade bröllopskyssen som äkta makar. Thank you.
We could bury our shoes and wait for rain till the summer takes us home.